Hej, mitt namn är Lisa och idag tänkte jag visa hur man med hjälp av Tresemmés produkter kan få till en snygg beach look. Håret är nytvättat och fortfarande lite fuktigt och för att få stylingen att hålla längre så applicerar jag deras seafoam innan jag fönar. Nu är håret torrt och innan jag börjar styla med hjälp av en plattång så tänkte jag dela upp håret i olika sektioner med hjälp av den här för att göra det lite lättare. Då kör jag med plattången. Och det jag gör är alltså att en ganska mjuk rörelse upp och ner som inte får gå för långsamt, för i så fall kommer det bli hack i håret. Och när första delen av håret är klart så släpper jag ner lite av resten. Och som sista steg för att få till lite av det här strandrufskänslan så tar jag i lite av deras sea salt spray och bara lite grann eftersom att håret redan är torrt. Det här är en look som jag gillar att köra på när jag inte har så mycket tid men vill ändå ha det lite fixat. Så det är bara i med seafoam, föna, locka med på en plattång, i med lite sea salt spray och that's it.